Välkommen till Sedonico testar. Idag kör vi lite Godonico. Idag kör vi ett smarttest. Vi har deep dish pizza, flavored cheese curls, vilket vi antar är någon slags chips, curly fries-aktigt, men med pizzasmak. Alla känner till, många känner till, ska jag säga, sandwich bites, det är ju glassen. Ja. Det här är alltså kakor, sandwichkakor. Typ att det håller. Mm. Och en Fanta Green Apple. Import, ja, för att alla de här importen har de här vita. Ja, det har ju varit det på de senaste. Ja, så att vi ska ta och pröva det. Vilken börjar jag? Jag är mest intresserad, jag tror jag avslutar med pizza. Ja, då börjar du med den här. Ja. Den här är upp lite fanta med. Ja. Ja. Det ser ut som glassar. Ja, alltså, vi skulle haft dem, men du skulle ha några i Kina. Ja, då skulle nog det. De ser ut som glassar. De ser ut som glassar. De smakar som glassar. Fast de var ganska goda. Inget fel på den här, eller? Fast ut tänderna. Ja, då är grönen, va? Ja. Jag tyckte om dem. De smakar faktiskt som glass, men... Ja. Jag tror många... Jag ska verkligen ge dem, men det är till och med lite söta för min smak. Men vad ger vi för betyg från 1-5? Och sen är jag inte så glad så att jag kommer inte ge mer än 2. Jag ger en 3,5. Ja. Och på päron då? Skål på green apple. Äpple. Det smakar... Det smakar som cider. Ja. Jävligt mycket som cider. Cider, den där... Nej... Lantsida. Ja. Ja. Det var god. Det var riktigt god. Men inte för söt heller. Nej, Fanta brukar jag ha i fallnät för att vara lite för söt. Precis. Ja, vi går upp med den. Den här ser jag fram emot. Ja, det är Doritos eller vad heter. Ostbågar eller vad de kallar. Mm-hmm. Jag trodde att det skulle vara som en pizzaform, för det är ju lite för elmarknadsföring då. Ja, det är, ja just det, den pizza med. Mm. Så där ser påsen ut. Vi prövar väl. Mm, de var goda. Den här får nog 5. Den här gillar jag. Det är inte som ostbågen. Jag har med ostbågen, men jag får inte riktigt en pizzasmak, men det var gott. Mm. Det var riktigt goda. Jag får inte någon pizzasmak heller. Nej, ingen pizzasmak. Eller? Nej. Jag har tid att testa. Deep dish pizza. De var goda, men det var ingen pizzasmak. För godheten får den en 4. Jo, absolut en 4, definitivt. Mm. Men var, besvikelse var... att det inte var pizza. Ja, det är inte pizzasmak, men det finns väl någon viss underton till pizza. Men inte så att man hade ju hoppas på... Mm. Jag kommer ihåg, vi köpte ju en gång... Vi trodde det skulle vara pizzasmak, ja. Det var en form av pizza och godis. Mm. Alltså smakar bara söt. Den här fick åt mig så närmare. De är väldigt goda. De gillar jag. Men fyra på den då? Ja, absolut. Och vad ger vi dricken? Dricken. Ja, det kan nog dricka mycket. Och en femma? Ja, fyra. En fyra. Räcker för mig. Och de här?
Ja, det säger en tvåa. Jag tycker det var lite för sött. Men gillar man sandwichglassen så gillar man säkert de här sandwichbitesen. Ja, ja, nej, men vi tar väl botten upp. Ja. Det smakar faktiskt riktigt, alltså så här cideraktigt alltså. Väldigt mycket cider. Vi kan väl avsluta den här. Jag får väl nästan då. Men det var salt smaktest på Deep Dish Pizza, Sandwich Bites och Green Apple Fasta. Så att vi ses nästa gång, lämna tumme upp så ses nästa gång.